passa. Försökte passa. Thank you.
Frank, ein Pass an der Rocken. Oh!
Almtuna gör sitt andra mål, ställningen 2-1. Det var spelare nummer 2 som gjorde mål, Filip Tidlund. Assist nummer 12, Kim Hilmarsson. Och andra assist nummer 91, Henrik Lennernäs. Oh!
Haninge Anders utjämnar till 2-2. Spelare nummer 33, Oskar Färm, som gör mål.
3-2. Målskytt nummer 12, Kim Hilmarsson. Och assist nummer 30, Isak Skärström. Thank you.
Yeah.
Då var matchen klar. Almtuna vann med 3-2. Skott i andra perioden så är det Almtuna 11 skott och Haninge 1 skott på mål.